Hej och välkommen till första inofficiella SM i bryggstol. Vi kör idag på olympiska banan. Det är en meter bak till ett litet fritt fall ner i vattnet. Och min medtävlare idag, Jonas Bergström. Och jag kommer hoppa vartannat hopp bakåt samtidigt som vi tittar spikrakt framåt. Och helt plötsligt så bär jag av ner i plurret för en av oss. Mina damer och herrar, mitt första drag kommer bli en tysk öppning. Och det går till så här. Wow! Nu måste alltså Jonas komma bakom mig. Han hoppar otroligt kort. Ha ha ha.